Volvo och Scania väntas få rekordböter för kartellbildning tillsammans med flera andra europeiska lastbilstillverkare. På onsdag ger EU besked om så blir fallet. Utredningen om kartellbildning har pågått sedan 2011. Företagen misstänks ha samarbetat i 14 år för att hålla priserna uppe och medvetet försena viktig utsläppsteknik, skriver Financial Times. Blir det böter väntas de bli de högsta konkurrensrelaterade någonsin. Det tidigare rekordet ligger på drygt 14 miljarder kronor efter Libor-kartellen 2013.